God morgon på er, klockan är 7:50. Fick lite sovmorgon idag när vi vaknade 8. Så vi är lite stress nu. Vi ska ju till förskolan idag allihopa. Mm. Eller hur Noah? Mm. Vilka ska till förskolan? Lili, mamma. Och vem är det? Och Noah. Ja. Och Lili. Ja. Och mamma. Ja, alla ska till förskolan idag. Mm. Så att vi Noah. Måste ha Noah också. Så vi måste göra ordning oss nu. Ganska fort, äta frukost, åka dit. Gick på toaletten innan jag skulle hämta Nelly. Och så kom Noah in springandes. Och så kollade han på, liksom på mitt kiss typ. Och bara, oj. Eller så han kollade på benen. Och då hade jag liksom mens på hela benen. Och jag bara, oj. Så Noah upptäckte att jag hade mens, eller hur Noah? Mm. Ja, du såg att mamma var helt blodig. Nej. Ja, helt blodig var jag. Hallå. Det var kul. Fast det är jättebra. Vi har lite ont i magen också. Hallå. Så nu ska vi bara snabba oss och äta och lite sånt. Och sen så åker vi till förskolan. Jag tänker att jag packar ingenting idag till henne. Liksom så här, ja men regnkläder eller extra kläder eller någonting sånt. För vi ska ju inte vara där så länge. Vi ska bara vara där mellan 9 och 11. Så att jag tänker att vi packar det ikväll istället. Så får ni följa med på liksom förberedelserna för det. Men nu så ska vi bara sätta på oss, de har bytt blöja redan, så vi ska sätta på oss kläder sen efter vi äter frukost. Och sen så åker vi till förskolan. Nelly är redo. Strumpor, byxor, tröja. Redo för förskolan. Noah har tröja och shorts, men inga strumpor. Ja, gör det. Det vi packar med till förskolan nu är en napp som får stanna kvar och sen snutten. Det är det vi packar. Men nu är det dags att åka Noah. Sätta på skorna. Nej. Vi har precis kommit hem nu. Klockan är 11:30. Så barnen fick lite pannkaka som blev över från igår. Får mäta nu. Sen ska vi gå och sova. Det gick jättebra på inskolningen. Men jag tänkte att jag skulle prata lite mer om det. När vi har ätit. För jag måste koka upp makaroner till mig. För jag hade pastasås i kylen. Som jag tänkte att jag skulle äta. Då. Mm. Rosa. Röd. En annan rosa. Eller lila. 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 Mamma har den här färgen. Den ser ut så. Men du vill ha lila. Mm. Får du lägga upp händerna så här på bordet. Får du ligga helt still med händerna. Mm. Är du beredd? Jag målar mina naglar. Nu ska vi måla dina naglar. Ja. Då gör jag så. Nu får du vara helt still. Vad ska jag göra mamma? Oj, om du lägger ner handen. Lägg ner. Så bra. Och jag lagt mina naglar i mamma. Ja. Nu får du jättefina naglar. Mm. Vänta, var still. Oj, fick du hår i ansiktet? Får du lägga ner handen? Så. Får vara helt still med handen nu tills det har torkat. Får vi blåsa sen. Lägg ner fingrarna. Ja. Lägg ner så. Ska vi ta andra handen då? Mm. Ska du ha någon annan färg på den handen eller vill du ha lika? Den har inga lilla handen. Då vill du ha den. Tar vi lite rosa. Har inte pillat där. Ja. Då ska vi se om mamma får upp den här ens. Så. Tar vi lite rosa på andra handen då. Jag tittar på mig. Mm. Och min lagar. Åh, kolla. Måla mina lagar. Jag kan bara ge mina lagar ut. Ja. Nu kommer lite nagellack här också. Så, lägg ner händerna på bordet. Nej. Vi måste ju blåsa. Inte mycket klocka. Ser du, det har gått bort lite nagellack där nu. Det måste vi fixa. Nej, mamma. Jag saknar. Så. Får vi se om det har torkat då. Kolla. Vill du måla naglarna? Var det kul att måla? Mm. Var det kul på förskolan där då? Mm.
Vilka var det som var med dig på förskolan? Mamma, Lili, Noah. Alla var med idag? Ja. Varför det då? Är det för att Nelly också ska börja på förskolan? Mm. För att mamma ska börja jobba? Mm. Vart ska jag torka i naglarna. Ja, du torkar naglarna nu, ja. Mm. Vart ska mamma jobba någonstans då? I borken. På, vad sa du? På stora affären? Mm. På Coop heter det. Mm. Kan du säga Coop? Nej. Nej. Eller Konsum. Konsum. Konsum, ja. Hej, mina naglar. Ja, de är jättefina. Ja. Och mamma har också fina naglar. Ja, likadana som Noah. Ja, likadana som Noah. Ja. Fina. Ja. Barnen har precis somnat. Alltså, det har varit lite kaos på eftermiddagen, så därför orkade jag helt enkelt inte filma någonting mer. Alltså jag orkade inte prata med er då om det gick på förskolan. Jag tyckte faktiskt att det var ganska jobbigt idag på förskolan. För att alltså Nelly tyckte att det var jättekonstigt att vi skulle få gå in dit. Alltså hon ville ju gå hem på en gång. Hon tyckte det var jättekonstigt verkligen att fröknarna pratade med henne. Att det liksom var så att vi skulle gå in och leka. Det var liksom så här, så hon bara skrek och tyckte att det var jättejobbigt. Så det var jättejobbigt för mig också. Jag har liksom gått hela eftermiddagen och bara mått lite dåligt över att det liksom gick så dåligt ändå. Så hon var väldigt, väldigt skeptisk. Hon skulle vara i mitt knä hela tiden. Hon var inte tyst en sekund, utan det var bara jobbigt tyckte hon liksom att vara där. Sen så var det frukt och då gick det ändå ganska bra. Alltså då fick hon banan och liksom hon åt och satt faktiskt still mer än vad Noah gjorde när han skolades in. Och sen fick alla barnen gå ut och sen var det bara Noah, Nelly och jag då och en fröken till som var kvar inne. Och då gick det också bra. Då kunde hon liksom lämna mig och leka med själv. Och hon blev mer liksom avslappnad av sig själv. Så det var ju ändå skönt att det blev så. Men jag tyckte ändå att det första var väldigt jobbigt. Väldigt jobbigt. Alltså jag, nej, jag vet inte. Jag hoppas på att det blir bättre och bättre nu för varje dag som går. Så imorgon ska vi med ut och leka. Och imorgon kör vi då 9-12 så att hon får vara med och äta där också. Och samma sak med på onsdag. Och sen torsdag och fredag kör vi 9-2. Så det blir lite längre, då ska hon sova där också. Och liksom allting sånt. Så det känns som att det... Ja, jag blir lite rädd. Det var inte så kul när det blev sådär kaos. Men ja, så är det i alla fall. Vi har några papper som jag tänkte att vi skulle gå igenom. Och först är det bara en sån här välkommen till förskolan liksom. Och då står det så här ser dagen ut. 6 öppnar förskolan, 7.30 serveras frukost, 9.30 samling med frukoststund, 10-11.15 utevistelse, 11.30 lunch, 12.15 till cirka 13.30 vilar de flesta barnen middag, 14.30 mellanmål, 17.30 förskolan stänger, stängningstider anpassas efter barnens schema. Våra dagar är uppbyggda runt rutiner som är viktiga för små barn. Lek, mat, vila och hygien. Barnen lär i konkreta situationer och i miljön på förskolan olika oändliga möjligheter till inlärningstillfällen. Men gud vad svårt det är att läsa. Vi vuxna är närvarande, ger positiv respons och låter barnen prova sina tankar och idéer. Utöver vardagsrutinerna finns många tillfällen till både fri lek och planerade aktiviteter. Vi är ute så mycket vi kan, minst en gång om dagen. Ute har barnen stora möjligheter att träna sin motorik och sitt sociala samspel. Dessutom upplever vi årstidernas och vädrets växlingar samt får frisk luft. Vi sjunger mycket och sysslar med rim och ramsor, vilket ger barnet en språklig grund att kunna stå och bygga vidare på. Vi använder även stödtecken. Vi tycker att det är viktigt att barn och föräldrar känner trygghet och har förtroende för oss personal. Det är också viktigt att barnen känner glädje och gemenskap i gruppen och utvecklar sin egna personlighet. Alla är olika men har ändå samma värde. Och sen står det lite nummer här. Eller ja, det står ta med hemifrån. Blöjor, napp, nalle eller annan trygghetssak. Ombyteskläder för inom- och utomhusbruk. Stövlar och regnkläder, jeans eller andra oömma byxor att använda utomhus som lekbyxor. Vi vill gärna att ni märker barnets kläder och skor. Vi har märkpenna att låna ut. Så står det. Och så står det ett telefonnummer som man behöver veta.
Men sen så är det lite som man ska fylla i här. Så jag tänkte att vi kunde göra det tillsammans. Så kanske ni som liksom inte vet någonting om inskolning och sånt vet lite hur det går till. Så tänkte jag att vi gör det. Hittade en penna från mitt gamla gymnasium. Vasgymnasiet. Den kör vi med. Då är det först barnets uppgifter. Namn, efternamn, adress, telefonnummer och personnummer. Jag blir alltid så himla osäker när jag ska skriva barnens sista siffror i personnumret. Så jag måste logga in på Försäkringskassan och kolla vad de har för sista siffror. Jag blir alltid osäker. Alltså jag tror att jag vet vad det är, men jag vill alltid dubbelkolla. Jag har skrivit fel när vi skulle till polisen till exempel. Alltså då hjärnsläpp och bara, ah, men det här är det. Det var det inte. Så att därför måste jag alltid dubbelkolla nu. Ja, jag hade rätt. Sen är det vårdnadshavarens uppgifter. Förnamn, efternamn, adress, telefonnummer, e-post, arbetsplats, lärosäte och telefonnummer till arbetet. Sen så är det annan anhörig eller bekant över 18 år som vi kan ringa om någon av ovanstående inte går att nå och som får hämta barnet om det behövs. Om det i andra sammanhang är aktuellt att någon annan hämtar ett barn, kom ihåg att meddela oss detta skriftligt. Och så var det bara skriva på det där, eller det står också vårt barn är allergisk mot. Specialkost, andra sjukdomar eller eventuell medicinering, annan viktig information som förskolan bör känna till. Så det där har jag fyllt i nu. Sen var det en till lapp här. Vi godkänner att fotografier och film på vår son och dotter får användas i förskolans interna arbete och vid handledning av personal på mitt barns förskola. Jag trycker jag i på den. Barnets namn och barnets personnummer igen. Och sen skulle man skriva på här också. Bara. Så är det frågor inför inskolning. Har barnet någon älsklingsleksak? Ja, älsklingsleksak. Hon tycker ju om bollar. Tycker hon om. Hon tycker om Duplo dockor. Ja. Vi skriver det. Vilken mat tycker barnet om? Det mesta. Till exempel spaghetti och köttfärs sås korv. Vilket är barnets favoritfrukt? Skriver banan. Päron. Äpple. Alltså hon äter ju typ allt. Vad tycker barnet om att göra? Vad tycker barnet om att göra? Vad tycker Nelly om att göra? Alltså det här är så jäkla svårt. Vad tycker barnet om att göra? Hon tycker om musik. Det är väl typ, alltså det är väl det som är, när man tänker så här speciellt så är det som Nelly tycker är bra. Vilket är barnets favoritsång? Det kan jag inte skriva bubbel på balkongen. Men gud. Alltså vi har ju inte sjungit så himla mycket barnramsor. Så. Fan, det där vet jag inte vad jag ska fylla i. Vilken är barnets favoritbok? Babblarna. Finns det något särskilt som barnet blir glad av? Musik. Sång. Skriver jag. Finns det något särskilt som barnet inte tycker om? Alltså det här är så sjukt svårt. Ni som har gjort det här, ni vet hur svårt det är. Alltså jag tycker det är jättesvårt. Ni kanske inte alls tycker det, men jag tycker att det här är jättesvårt. Finns det något särskilt som barnet inte tycker om? Nej. Tror inte. Hur ofta är ert barn tillsammans med andra barn, andra vuxna? Varje dag, skriver jag. Parentes, syskon. Träffar kompisar. Någon gång i veckan kan man ju skriva också. Det gör vi. Hur brukar ett barn reagera när ni lämnar det? Om
hon blir lämnad med någon hon känner, säger hon bara hej då. Säger. Ja. Har ditt barn några allergier eller behov av specialkost? Nej. Vad behöver vi tänka på när det gäller maten? Till exempel äter barnet själv, använder haklapp, glas för mera. Äter själv för det mesta. Mugg, haklapp används ibland, men det behövs. Vad behöver vi tänka på när det gäller vilan? Hon behöver napp och snutte. Det är väl det. Är det något annat vi behöver tänka på när vi är tillsammans med ert barn? Herregud. Vad godis. Nej, det tror jag inte. Nu var det också ifyllt. Skönt. Nu behöver vi bara packa ner dem här då. Till förskolan. God morgon på er. Idag så är det inskolning dag 2. Om ni undrar så gjorde jag det där med håret idag igen. Helt okej. Okay. Det kan jag ändå förutom den här lilla skarven som alltid blir. Det blir liksom jätteplatt här. Men det får jag försöka lösa någon annan gång. Jag har i alla fall hunnit sminka mig för klockan 8. Och Nelly ligger fortfarande och sover. Hon är väl jättetrött antar jag. Så jag ska fixa ordningen Noah nu. Han fick äta lite frukost. Så att jag ska också göra ordningen macka till mig sen. Men först fixar jag ordningen han med ny blöja. Och sätta på kläder och så. Så att han är redo i alla fall när hon vaknar. För då måste jag snabb på mig att göra ordning henne också. Jag hoppas att hon vaknar igen 8:30. För annars måste jag väcka henne. Så att så ser det ut. Idag ska vi ju vara ute. Så det ska bli spännande att se hur det går för henne. Och jag hoppas att det går bättre idag än vad det gick igår i alla fall. Men jag känner mig fräsch. Snygg i håret. Sminkat mig i lugn och ro inne i badrummet. Helt sjukt. Barnen har precis vaknat. Så vi ska äta lite mellis. Så duktig du var Noah. Fick du den Nelly? Så vi ska äta lite mellis nu i alla fall. Och sen så tänkte vi faktiskt åka till pappa Linus. Vi har osten. Vill du ha smörost på den? Fixar vi det. Ja, men det jag skulle säga var att det gick jättebra på förskolan idag. Varför jag inte uppdaterar så mycket sen liksom efter förskolan på dagarna. Det är för att jag är så jäkla trött. Alltså det är så jobbigt för mig också på förskolan. Jag förstår helt ärligt inte hur man orkar jobba med det där varenda dag. Det är ju så himla mycket. Men det kanske blir bättre liksom om man har jobbat med det ett tag. För det blir ju rutiner det också. Men alltså det är, jag tycker att det är svinjobbigt verkligen. Alltså det tar koll på en med så mycket barn och det är det som ska göras, det är det och det är det och det är det. Gud alltså. Gudars, Noah. Nej. Inte gudars. Ska vi se. Men visst gick det bra på förskolan idag? Mm. Var det kul? Kolla. Skulle du ha smör på den? Mm. Nej, men det gick verkligen jättebra. Det var ju bara Noah som blev lite arg idag. Mm. Hon skrek i 20 minuter ungefär. Mm. Har Nelly ätit upp sin? Nej, han stod och skrek i alla fall i 20 minuter för att du gjorde illa dig. Och sen blev det bara kaos för att vi skulle gå in. Så jag gick inte alls att prata med dig. Alla fröknar försökte också. Du vet sådär, han brukar ju bli sådär. Jag har ju tänkt om ibland på Leos lekland har det blivit så himla. Jag blir så arg på mamma. Och de bara, ja det är kul att mamma, ja och pappa också, att han kan bli så, nu kolla du ska få, att mamma kan locka fram såna där sidor på han. Nej. Så, varsågod Noah. Tack. Och Nelly. Så det där var sidor som de alla sett från honom. Jag bara, nej så här är det ganska ofta och det kommer inte ge sig. Nej, jag bara är gammal. Ska du visa den? Ja. Och jag lånar och gott. Visa smöret också. Mm. Var det inget gott? Kolla. Tyckte du inte om det? Kolla. Kolla. Mm. Jag smör. Mm. Du är när jag tittar på och ska gömma smöret. Ja, gömma smöret och lägga på osten. Mm. Nu blir man tittar på och några
Jobbar bra veck. Ja. Men för Nelly gick det i alla fall superbra idag. Hon sprang runt och liksom, ja, lämnade mig flera gånger och liksom upptäckte själv lite grann och sådär. Så att det var väldigt skönt jämfört med hur det liksom var igår. Så att det var väldigt, väldigt skönt. Och sen så får jag berätta mer planer om hur vi ska lämna oss då på i slutet av veckan. För det är ju meningen att jag också ska försvinna därifrån sen så småningom. Och liksom inte vara med någon mer. Så slut i alla fall. Nu ska vi åka till Linus sen. Vi ska bara fika lite med Liz. För klockan är 3:30 och Linus slutar ju 4:30. Hejdå. Ska vi vinka hejdå? Hejdå. Syns sen. Klockan är 7:50. Noah somnade precis. Nelly somnade 7:00. Alltså, jag är så trött. Jag är så hungrig. Jag åkte och handlade lite och lämnade barnen hemma hos Linus då. Och då så köpte jag bland annat en Caesar wrap. Alltså det här är det godaste som finns. Jag köpte 2 för det fanns 2 kvar i hela butiken. Men alltså det här är det godaste. Det här är det bästa med ICA i Hallsta. Alltså det är så jäkla gott. Jag känner doften nu. Så jag ska bara sätta mig och äta det här. Och sen måste jag sätta mig och redigera också. Men jag tänkte att jag ska äta det här. Och sen köpte jag även lite munkar på Matpiraten. Som jag också tänkte trycka i mig sen. Så jäkla gott. Så det är det jag ska göra nu i alla fall. Sjukt trött. Men jag måste få klart en video idag. Så jag måste sätta mig och redigera.